Hej, det här är en planering för arbetsområdet människokroppen som vi kommer att arbeta med nu. Först kommer du att få göra ett förtest för att visa vad du redan kan om människokroppen. Sen kommer vi börja arbeta. Du kommer då att få lyssna på genomgångar i klassrummet, titta på filmer och läsa texter om människokroppen, samtala och diskutera i helklass och i grupp. Du kommer också få göra enkla undersökningar. När vi är färdiga med vårt arbete om människokroppen, då ska du kunna beskriva människans organ genom att redogöra för hur de ser ut, var i kroppen de finns och hur de fungerar och samverkar med andra organ. Du ska kunna beskriva och redogöra för matens väg genom kroppen. Du ska kunna planera, genomföra och dokumentera en enkel undersökning. Och så ska du kunna visa att du kan förstå och kan använda biologins begrepp. Jag kommer att bedöma hur du använder biologins begrepp för att beskriva människans organsystem. Och hur du använder biologins begrepp för att förklara matens väg genom kroppen. Jag kommer också beskriva hur du planerar, genomför och dokumenterar en enkel undersökning. Du kommer att få visa dina kunskaper och förmågor genom att planera, genomföra och dokumentera en enkel undersökning och en pulsmätning. Du kommer också få visa vad du kan i ett eftertest i slutet av arbetsområdet. Lycka till!